Nu har jag vaknat klockan 5 varje morgon i en månad ungefär. Och min kropp verkar som att den börjar vänja sig. Så att 2 minuter innan jag vaknade i morse, eller 2 minuter innan larmet gick i morse, vaknade jag. Och det är ganska skönt, för då slipper man känna att man är så himla groggy och som man fått en stekpanna i huvudet. För det känns det som när man är som djupa sömn när man vaknar. Men som sagt, jag var pigg i morse. Idag så körde jag bröst och jag körde lättare vikter. Tummen spökar fortfarande, så att det var väldigt viktigt att den är hel innan jag kör med tyngre vikter. Så att jag körde och fokuserade mycket på så här med kropp och muskelkontakt. Alltså när jag tränar en speciell muskel, så fokuserar jag på att spänna just den muskeln och inga andra muskler. På det här sättet får jag en mycket mer koncentrerad träning. Och jag behöver verkligen inte mycket vikter för att det verkligen ska kännas. Så det är ungefär vad jag gjorde idag. Och imorgon ska jag börja köra rygg. Och nu ska jag gå hem och äta lite frukost. Hoppas ni får en bra dag och så ses vi. Hej!